Vi är på Michael Jackson idag. Precis. Vad ska du köra för något? Human Nature. Ooh, Human Nature. Du, vet du vad? Vi har faktiskt en liten hälsning till dig. Okay. Från en kille som både kände Michael Jackson, jobbade med honom och också var med och producerade just den här låten. Kolla på det här. Hey då, Adrian. I heard you singing one of my songs, Human Nature. So big time props on making the final 12, my brother. And good luck tonight. It's gonna go wheat bra. Who's that from? The original Quincy Jones. Säger man om det? Du behöver inte kommentera det. Nej, det är helt sjukt. Vet du vad? Du ska få samla i några sekunder här. Det är stora skor att fylla, men med det här i ryggen så önskar jag dig stort lycka till. Tack så mycket. Adrian! Nästa gång så vill jag se dig göra någonting där du sjunger ut, där du verkligen visar vad du kan med din röst. För jag anar att du har mycket, mycket mer att visa när det kommer till rösten. Den här veckan är det lite, det har fått lite utmaningar. Förra veckan så sa ju den att de ville höra mig sjunga ut. Men nu är det liksom temat, det här är jag. Så jag tänker inte göra något annat än mig själv liksom. Den låt som jag har valt, växte upp med och lyssnade på väldigt mycket när jag var liten. Du har ju fått kritik av Jörgen att du måste sjunga ut. Det är lite svårt kanske med den här låten. Jag tror att det handlar om att du måste ta för dig med hela kroppen. Vi har alltid varit en musikalisk familj och jag växte upp bland musik. Och min mamma sjöng också. Så jag tror ändå att jag blev intresserad av det väldigt tidigt. Och det fick mig att liksom bara vilja göra det. Nej, men jag växte upp med min mamma, ensamstående, och hon var ju studerande när hon fick mig liksom. Så det har ju inte varit lätt för henne, man förstår ju det nu senare. Min mamma har alltid varit där och stöttat mig i musiken. Även om vi har haft det ekonomiskt svårt och jobbigt så har hon ändå varit där och bidragit. Hon köpte en gitarr till mig när jag var 4 och sen även en mikrofon till mig så jag kan spela in i mitt rum. Så det är någonting jag är jättetacksam över. Ikväll ska jag framföra den här låten som jag en gång stod framför spegeln och mimade till att sjunga det på en jättestor scen framför jättemycket tittare. Det är sjukt, men det ska bli jättekul.